Han tror jeg ser her bare en gang, og de låter meg se video, men jeg skipper alt non-talking. Det er bare så at han vet hvorfor jeg ikke har rørt meg. Jeg skipper all nummer. Og det var ramp. Men sen var någon mer. Okej, nu ska jag bara röra mig här. Oh, det var fucking nära. En gång fastnade han i väggen där Åh, det gjorde jag fel keyboard. Jag tryckte fel knappen, men det hände på mig. Okej, jag tror. Okej, och nu blir det en till om... Nej. Det är inte dags för riktigt än, okej. Jag ska någon dag läsa i, jag ska snart hitta Silla. Det här just jag undvika smällarna. Och nu ska han väl just att frysa. Nu kommer jag till. Du. Wow, ja, den här var vaken. Och den vann jag. Nu livar jag, då är det dags för en film. Ska snart äta själv.
Okej, det här tog tid. Han laddar fortfarande. Ja, nu startar det. Det där jag väntar på. Okej. Okay. Då är jag Grindania. Ska jag kolla mitt nya gear snart? Det gör att jag får välja vilken gear-del jag ska välja.
Okej, jag skunder marken igen. Fan, är skitväder igen. Jag är bara glad att det blir kallt. Ökenstället, ja. Nu levlar jag upp igen. Ja, nu ser jag ditåt. Fyra delar byts ut direkt, wow. Ja. Och jag ska dit ner och hålla på nu. Det kommer bli jobbigt. Nej, jag måste springa längre ut. Vänta, sprang jag fel väg? Ja. Vi ska hitta en väg ner. Eller hur? Jo, den väg ner här någonstans.
där kan jag se någon väg hur jag ska göra. Där är en bro. Kan vi upp här kanske någon väg? Stället hatar jag. Ja, där är det. Jag sprang lite snabbt bara. Jag är på väg att hitta rätt nu, men... Jag glömmer alltid bort att det är en liten avsvängning här. Den är jättesvår att se när man är här och bara med marider. Ja, den är nu. Nu ska jag aktivera och använda sakerna. Snart ska jag hitta en väg upp efter det här. Det är som att säga ett helvete det här stället. Man ska hit bort ett par gånger också om jag inte minns fel. Där är knappen. Ah, spelar du en låglevla klass nu? Nej, ja, som gick helt åt helvete när han elade. Jag fattar fortfarande inte hur man kan fejla healingjobb. Eller vad säger du själv om det? Dags att ta min quest.